sister's got a boyfriend. Daddy doesn't lie. Now he's sitting out back 30-30 in his lap in the blue bug sapper light. We were Jesus, Sammy, blue jean baby, born in the USA. Trailer park, truck stop, fatal little map dots, New York to LA. We were teenage dreaming, front seat leaning, baby, come give me a kiss. Put me on the cover of the Rolling Stone, uptown, down home, American kids. Growing up in little pink houses, making out on living room couches, throwing that smoke on Saturday night. A little messed up, but we're all right. Då har vi anlänt till Åre. Vad tycker ni killar? Snön, jag blir taggad. Backarna vita. Allting är vitt som fan, kolla vad vitt det är. Allting är vitt, vad tycker du då? Ja, det ska ju bli... Det är skitigt för backarna, ja, ja. Såg jag backarna på pissa på sig. Men... Vad tycker du, Barry? Nej, det är dåligt med snö. Det är dåligt med snö? Som fan. Hur dåligt med snö? Vi ses i backen. Hej. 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 Då drar vi till kabinbanan. Är du taggad, Johan? Ja! Är du taggad, Johan? Hur kändes åket? Kändes skönt. Det kändes som att... Hur kändes åket? Det kändes jävligt bra. Det kändes bra. Hur kändes åket, Johan? Jävligt! Johan har tränat för lite ben. Oj, oj, oj. I got a whole lot of love, but none like you. You make me want to stay here and have it with you. I write your name in the sand, put your hand with mine. Come on.
Och gör sin barn. Jag åker skidor och Johan. Vad gör jag? Ont. Kom här. Fem i helgen. Att vi får lite mer lördagsgodis. Kom här. Och ni bara vet inte vad jag menar. Vad är det klenaste jag försöker göra? Potatis. Du får försöka med det. Eller kanske... Du får försöka. Man kan inte trycka att jag tror inte. Jo då. Det kommer hända lite. Tryck det. På lördagar eller... Kära... Jag får det. Vi går inte hoppa här, Mixer. Du såg din jävel. Oh. Ja! Bra, Marcus! Over and out. Tjalalalalalala. Tjalalalalalala. Na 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 na. Kajl! Hoppa! Alexander! Vilket är det bästa fjället du var på? Stigefjäll. Stigefjäll? Nej, Hemsedal. Hemsedal. Ja. Vad gjorde Hemsedal så bra? Eller? Ja, fina norska. Kriget! Kvene jönter! Och vad tycker du om den ökade välfärden inom Segway? Inom Segway? Ja, men det är bra. Vad tycker du om Segway då? Det är så bra. Det är bra. Ta mig riktigt om mig. Och jag vet att det är sant. Det finns ingen annan. Jag tycker likadant. Det är fan. Åh! Oh, en människa! En människa! En till! Nej, Gustav klarar det. Lätt! Hello darkness, my old friend. Come to talk with you again. Jävla party! Du ska alltid bara komma upp! Åh, helvete! Jävla fixar! Satan, cirkler! Pixjävlarna klämmer som fan! Fan vad motad den här var! Får man skit för att man delar ut mat? Jävligt kul, titta bara! Jag är fan inte! Jävla Marcus! Vad får den här resan då? 88, 6 choklad! Vad är skalan? 32! Fan vad blöd! Jag får 32! Vi är... Pojkar och gumbisar med flickor och små mysar. Trumpeten känns så lill mellan öra bänk.
Kan du dra i min lyxa? Ska riva dig en lyxa? En lyxa som gör allt för att få lite lär. Man kan inte ha mer powerbreak i vår video. Nej, kexchoklad. Ja, kexchoklad. 32 av 32 kexchoklad. Vi är såhär Megafox Starbar. Megafox Starbar? Ja, vi är Starbar. Hur många Starbar får jag säga hittills? Ja, vilken skala? 36? Nej, 40 halv. Jag säger kvoten nu 42. Skulle nog säga 40 halv. 40 halv. Hur många Starbar? 40 halv. 40 halv. Vad tycker du, Patrik? Ja. Ja, bra. Fan, vilken rolig basket det var. Det här var en bra match för gruppen, känner jag. Ja. Ja, men det var så... Man har gått bort om man... Tycker du vi ska... lägga mer pengar på rymdforskning? Ja. Nej. Utveckla ditt svar. Ja, det tycker jag. Nej! Skrattar det bara inte hjälp med en broder? Fan! Åh oh, jävlar, det kommer se för jävligt ut på filmen! Nej! Från solen! Hur många crashar du, Gustav? Hur många gånger crashar du? Noll! Fy fan! En öppnål! Det var typ en zombie från det där orangea staketet. Ja, men vi lever på gränsen. Ja. Ja, alltså, vart ska vi liksom? Ja, alla ska till himlen. Men får vi ju dö. Ja. Ja, men ta mig då, lilla hora. Här är han! Det är någon som har fått se våran film här en gång. Här kommer han nu! Jävlar! Olle, hur känns det att kameran ramlade av? Jo, det känns ju bra. Kvitta också. Det är typ inte det, Marcus. Vi kan förstöra. Vi får tejpa på med silvertejpen. Ja, vi får då säga det till. Hur många Megafox Starbars står i maten? Och 34 halv. Nej, vad var det? 40 halv. 39 halv. Hur många Megafox Starbars får det maten? Ja, 40 halv. Det är så här. 37 och typ fjärdela. Hur många Megafox Starbars får den här maten? Mm, oj. Nej, jag tar tillbaka det. Jag skulle säga... 30. Just nu säger jag... Vad tycker du, Gustav? 34 ska jag säga. Fittan kan väga upp det. Nej, jag ska bara. Jag säger 16. 16. Ja, först, ja. Det är inte så bra. Nej. Motivering? Pizzan är inte klar. Nej, man väntar och grejer. Ja. Vänta, nej. Varför jag har 5% på tid? Har du väntat? But first, let me take a selfie. Du åka på en skala 1-10, vad får Gustav i poäng? Ja, vadå, vad är det för slags skala? På hur mycket pizza han kommer äta? Hur många pizzor? Ja. 10 av 10 pizzor. Ja, det är bra. Jag tror också 10 av 10. Jag glömde filma det, jag ska säga någonting. Det var spännande. Du försöker att stå typ så här och så bort i backen. Att du typ åker med backen om man säger, fattar du menar? Nej. Alltså du har backen så ska du åka, du ska vara skär över den hela tiden. Fattar du vad de säger? Nej, det inte. De menar så här att du ska inte åka rakt ner så här hela vägen, du ska göra så här. Jo, men du vet att när du åker så här så går det inte fort. Vänta! Det är bara att trycka den vänstra skidan, den som är neråt. En till grej är att precis när du svänger så kommer du vara riktad rakt ner mot backen en stund. Så du kommer få lite fart här. Men så du får liksom bara... Så du vet när du svänger så kommer du vara riktad mot backen en stund. Och så slår du den. Testa ju annars, det är bara att lägga sig ner om det börjar gå för fort. Ja. För det är värre att lägga sig ner när det går för fort. Ja. Bättre att lägga sig ner när det börjar gå fort.
Det är lite meningen att man ska ligga ner. Bra. Och så lyfter du på höger skida. Så ja, typ. Det där var en av de mildaste kraschningarna jag någonsin har sett. Ja, jag la mig ju. Jag hade börjat gå bakåt. Försök inte att krossa skidorna liksom. Varför är första backen skitbrant? Ska man sitta på röven eller sidan? Alltså, det går inte att sätta på röven, jag kommer inte komma ner så långt. Nej, du sätter dig aldrig mellan skidorna, du sätter dig bara så liksom. Ja. Gör du. Ja, men om man inte kan vända då. Jo. Jo, det har vi bättre om. Jag tror det är mindre bra, jag vet fan inte. Men alltså, ska man ta av sig skidorna och gå ner? Ja, men alltså bara ner för där nere är det inte lika brant. Hur tror du det är lättast? Jag vet inte vad det är. Det var inte riktigt en sån här backe jag tänkte att Gustav skulle läsa över och åka skidor. Du kan ju ta den pjäxorna och köra röven ner dit. Inte pjäxorna, jag skulle ta skidorna. Skidorna hello darkness my old friend. I've come to talk with you again. Bra Gustav. Vad kan du lite kuda? Always look on the bright side of life. Always look on the bright side. Här börjar vi, här nere börjar planen. Ta av dig den jävla skidan så går vi bara ner i jävla isbacken. Alltså det här backen är två för mig att svänga på. Så, det bara börjar gå. When you're feeling in the dumps, happy silly chumps, just purse your lips and whistle, that's the thing. Hey, always look on the bright side. Det var exakt så, men du kanske överdrev det lite grann, för det blev lite för mycket sen. Men det såg perfekt ut. Fortsätt bara så. Ja. Det kommer nog bli lite lättare sen när vi kommer ner dit. Du kommer aldrig kunna vinna om du inte förlorar. Få inte panik liksom, för det är ingenting jag har panik över. Men det är liksom här när man ser det hårda vägen. Fan, jag ska filma det alltså. Life's a piece of shit when you look at it. Life's a laugh and death's a joke, it's true. Det är så här jag vill åka. Det här är ju mycket roligare. Nu kommer Gustav som en prom. Du har läst han. Ja, det är fan bra. Ja, jag har läst han. Läst mig. Always look on the right side of life. Records available in the foyer. Thomas got to live as well, you know. All right, it's a lot. Change his mental within 3 weeks. You think plays for this club? Make the money back, you know. I told him. I said to him, Bernie, I said, they'll never make that money back. Så, då har vi börjat vårt ölrace. Det här är andra ölen för dagen.
Vad tycker ni killar? Cheers mate. Cheers mate. I'm really happy. I like it a lot. I'm here with my lads tonight today. Fråga efter den billigaste ölen. Some good beer. Ja, det blir Stabruno. Stabruno. Så, rätt så bra utsikt. Ja, med sol och bra med öl. Ja, fin utsikt alltså. Nej, inte så bra med snö, men det är snö. Så, där förstör han. Nej, han har det. Han har det. Call me the gangster of love. Some people call me Maurice. Cause I speak of the pompous of love. Say I'm doing you wrong, doing you wrong. Well, don't you worry, baby, don't worry. Cause I'm right here, right here, right here. Ja, killar. Alexander, berätta vad som händer. Det är slalomtävling. Slalomtävling. Nej, slalom race skulle jag säga. Barnbacken, vad är reglerna? Men den som är först, ni vinner faktiskt matchen. Ja, precis. Marcus. Ja. Jag börjar. Fan, är det seriöst? De har ju fan stalking och allt. Okej, okay, hur många öl är det här efter? Två. Har vi tagit. Go! Better at home. Cause I'm a thinker, I'm a grinner, I'm a lover, and I'm a sinner. I play my music in the sun. I'm a joker. 1247 för 1244 menar jag. Åh, det är så dåligt. Det är så dåligt. 1481. I'm a picker, I'm a grinner, I'm a lover. Ja! Ja! Jag vann! Ja! Alex, kom här. Jag tog den. Jag satte den. Jag vann ju. Jag vann. Jag hade 1244, du hade 13 bara. Men jag kunde inte se min tid. Men jag såg ditt bil. Vad tycker du? Jättebra. Jättebra. Vad dricker du för öl? Varm TT. Varm TT? Nej. Vad dricker du för öl? TT. TT. Den är god, den är god. Vad tycker du, Malik? Det är bra. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Det är stationen. Hur många har vi kvar? 5-6 många har vi. 5-6 till? Ja. I really love your peaches, wanna shake your tree. I love it, love it, love it, love it, love it, love it all the time. Oh baby, I sure show you a good time. Cause I'm a picker, I'm a grinner, I'm a lover. And I'm a streamer. I play my music in the sun. I'm a joker. I'm a smoker. I'm a really night joker. I give my love and I'm on the run. I'm a bigger. I'm a grinner. I'm a lover. And I'm a sinner. I play my music in the sun. I'm a smoker, I'm a midnight toker. I sure don't want to. Vad tycker du? Femte baren. Ja, alltså det här var nice, vi skulle ner. Oh, jävlar, det var Abba och skit. Vi är tvungna att ta den vidare. Vi måste göra den för vår spårdej, så vi är tvungna att dra. Halleluja. Vi kör vidare. Jävla onödigt. Jävlar, vänta, det är ingen roll. Nej, det är bra. Tycker du åket? Alltså jag fäller sig, men det är gött som fan. Helvete. Say I'm doing you wrong.